Hushållen beräknas få mer pengar i plånboken nästa år och ni tror att det här kommer att bidra till stigande svensk BNP. Vill du utveckla? Ja, men vi har ju haft en lång lågkonjunktur. Den är utdragen och vi har skjutit på återhämtningen flera gånger. Nu ser vi den här otroligt expansiva höstbudgeten från regeringen och det är mycket pengar till hushållen. Så vi tror att det här kommer bidra till att man faktiskt börjar konsumera lite mer. Det finns nog inga direkta förutsättningar för att man kommer dra ner på sparandet, men däremot öka på sin konsumtion i linje med inkomsterna. Och det kan ge en konsumtionsledd återhämtning. Så småningom lite bättre arbetsmarknad också. Ja, du sa det att hushållen har varit negativa länge. Finns det inte risk att de väljer att spara pengarna istället för att konsumera? Ja, det är det som har det här överraskat oss länge, att hushållen har varit så otroligt försiktiga. Och vi räknar med att man kommer fortsätta att ha ett ganska högt sparande. Det är högre än normalt. Men när inkomsterna ökar då kan man både lägga lite kronor på sparandet och öka sin konsumtion. Så att, den här gången så tror vi att man kommer ändå få se en viss konsumtionseffekt. Det har också att göra med hur den här budgeten ser ut. Att det är mer pengar till låginkomsttagare och där har du liksom lite mindre förutsättningar kanske att spara. Utan det går mer direkt ut i konsumtion. Ni tror på en starkare svensk arbetsmarknad under 2026. Talar inte tullar och starkare krona emot det här? Ja, men det är en väldigt osäker omvärld, så är det. Och vi ser ju egentligen inte att till exempel exporten kommer få någon direkt draghjälp från omvärlden, utan där är det lite sidledes. Och det här gör också att svenska företag är lite försiktiga med att investera. Men sen har vi ju ganska stora försvarssatsningar, så det finns ändå en efterfrågan i Sverige. Och med en ökad konsumtion så kommer det här ändå ge, som vi tänker, en högre allmän ekonomisk aktivitet. Och då hjälper det arbetsmarknaden också, så att vi kan se en viss nedgång i arbetslösheten under nästa år. När kommer den här nedgången, tror du? Ja, men det dröjer lite grann. Vi måste få upp tillväxten ett tag. Så det är först en bra bit in på nästa år som vi börjar se en tydligare nedgång i arbetslösheten. Vi har haft en sidledes utveckling ett tag och det är snarare sidledes vi ser framför oss ett tag till. En historisk expansiv budget presenteras av regeringen. Vad är din kommentar till den? Ja, nej, men den är väldigt expansiv, måste man säga. Framförallt i att vi inte är inne i liksom en ekonomisk kris. Men det är en utdragen lågkonjunktur och hushållen har fått stå tillbaka när inflationen har varit hög. Så i det perspektivet kanske det inte är så förvånande att man satsar ganska mycket på hushållen. En del av åtgärden kan man ändå tycka kanske kommer lite sent. Matmomsen kanske mer det behövs när matpriserna steg kraftigt än nu. Det här är en temporär åtgärd med sänkt matmoms, men det betyder att man ska höja dem igen och det här är en väldigt viktig skatteinkomst som vi behöver för att kunna finansiera andra åtaganden, till exempel försvarssatsningar eller välfärd generellt. Så att, ja, det finns både bra och dåligt i den här budgeten, men det är bra att vi får igång hushållen nu, så att i det perspektivet är det bra. Man har ju pratat om att matmomsen, när man väl har sänkt den så är det svårt att höja den. Tror du att man kommer kunna höja den här? Är den temporär? Jag tror att det är jättesvårt att höja den. Jag tror också att man kommer vara tvungen nu till exempel att sänka kanske restaurangmomsen. Det blir svårt att särskilja vad är livsmedel och vad är restaurang. Men det här är en väldigt viktig skattebas. Så att om man inte höjer den igen då måste man få in skattepengar på något annat sätt. Så att det blir lite tuffare när det där väl ska genomföras. Hur kommer hushållen att reagera när den väl höjs? Ja, om man då höjer matmomsen, då, det ska vara 1 januari 2028, så är det klart att det kommer skrivas mycket om det. Och det beror lite på vi vet ju inte vilken regering som ska ta tag i det där heller. Men samtidigt då så ska man ju också finansiera ökade försvarssatsningar och sådär. Så att om man inte får in lite mer skatteintäkter måste man ta in dem någon annanstans. Så att ja, det kommer bli en tuff. Fed förväntas sänka räntan nästa vecka. Blir det 25 punkter den här gången? Ja, vi har länge räknat med att Fed skulle komma med en räntesänkning nu i september och det tror vi att de gör. Och vi har lagt in 25 punkter. De sitter ju i det här att arbetsmarknaden ser allt svagare ut, men fortfarande så har de inflation som är klart över målet. Och det är nog mer som kan komma där i att alla effekter från de höga amerikanska importtullarna har inte slagit igenom inflationen. Så att det är det som har gjort att man har varit så försiktig. Men Fed, till skillnad från Riksbanken, har ju två mål. Man har ju både arbetsmarknad och man har inflation. Och nu har arbetsmarknaden svalnat så pass mycket så att det talar ju för att man sänker nu och sen fortsätter med successiva sänkningar i lite långsam takt ändå, tänker vi, de kommande åren. Riksbanken släpper också besked veckan därefter. Blir det en sänkning där också? Ja, men vi tror att Riksbanken sänker nu i september.
Det som talar för det är ju att vi har en utdragen lågkonjunktur, ekonomin är svag och det dröjer ändå innan den här expansiva budgeten från regeringen får effekt. Matmomsen till exempel kommer ju först i april. Så vi ser framför oss att det blir ytterligare en räntesänkning. Skulle man landa i att man inte sänker, då tror vi nog inte heller att det blir någon sänkning. För att sänka senare i år, närmare årsskiftet, då börjar man komma ganska nära de här tillfällena när finanspolitiken slår in. Så att, ja, vår prognos är en sänkning nu här i september. Det finns ändå en liten möjlighet att de inte sänker. Vad talar för? Ja, men det är just att inflationen ligger fortsatt över målet. Det är mycket temporära faktorer som driver upp den. Och jag tror att Riksbanken är ganska trygg med att, att inflationen är på väg ner mot målet. Men det är det som återstår. Och sen beror det lite på hur de tänker kring budgeten. Om de tycker att det där räcker och då behöver inte vi göra någonting. Så det är en liten annan mix kan man säga mellan finans- och penningpolitik än vad vi kanske är vana vid. Att vi tänker att penningpolitiken är de som är mer av konjunkturstabilisering. Men nu har finanspolitiken gått före. Så det är väl det som skulle vara i sådana fall anledningen till att man inte sänker. Gör man inte det tror jag fortsatt man kommer säga att vi kanske gör det. Men jag tror inte att det blir av i sådana fall. Och hur ser prognosen ut framöver för Riksbanken? Ja, men det betyder att vi räknar med en räntesänkning nu i september till 1,75 och sen att man ligger kvar där och sen under 2027 så tror vi att man kommer höja räntan igen upp till 2,25 som vi bedömer är den långsiktigt normala nivån på räntan.